egentligen ingen som helst betydelse varifrån man kommer. Utan det enda som har betydelse, det är vart är jag på väg? Sen självklart blir man påverkad utav sin historia. Det är kanske därför man är som man är. Men det som är så fantastiskt, och jag ska dela några tankar en liten stund här nu tillsammans med er, det är att det finns såna otroliga möjligheter i framtiden. Det jag ska dela nu, det är så enkelt. Och en del av er kommer säga så här, men det var väl inget nytt med det. Det vet vi väl varenda en. Men det är det som är så märkligt på något sätt, att det här som är så enkelt ibland ändå är så svårt. Men om man tar tag i det och gör det och tillämpar det, så kan man se direkta resultatet av det, och det är fantastiskt. Vad är mitt drömläge? Och så hur, då är frågan liksom, om man nu har ett nuläge, här är jag och hit skulle jag vilja, vad är det jag behöver göra? Vad är det som behöver hända härifrån till nu? Och det är det jag ska gå igenom. Några enkla steg, de är så superenkla men ändå så otroligt kraftfulla. Vill du vara med där ute i affärerna? Vill du vara med och påverka den miljön du är i? Så måste du fortsätta utvecklas. Du måste ha det som en vana. Det måste vara en del av våra liv. Att vi växer hela tiden. För man är aldrig klar. Det är som det där med träningen. Eller det där med maten. Det räcker inte en gång. Utan hela tiden måste man hålla på med det. Människor bryr sig mer om hur mycket du bryr dig än vad du kan. Så när du är ute och ska leverera dina tjänster och din kompetens ute på marknaden, så är det självklart så att ni ska göra det med excellens. Ni ska vara bäst i klassen. Men frågan är, bryr du dig på riktigt om de som du levererar till? Eller är det bara ett sätt för dig att tjäna pengar? Och om du på riktigt bryr dig, som den här killen gjorde, så kommer det bli enorma resultat. Då kommer din karriär. Det är det som det hela grejen handlar om.